trädet. Vilken tur jag har som har ett alldeles eget tänkarträd. För det finns ju en hel del saker att fundera över här i världen. Idag måste jag fundera lite kring det här med palmolja. Visste du att palmolja finns i mat och produkter som du och jag använder varje dag? Detta högväxande guld som kommer till oss i form av choklad, kakor, margarin och färdigpackade livsmedel. Tänder du ett ljus, tvättar du din tvätt, ja, då finns ofta palmoljan där för att troget ge dig sällskap. Mil efter mil bredde den ut sina gröna blad över det som en gång var otämjd tropisk regnskog. Den är utan konkurrens den mest använda vegetabiliska oljan i världen. 12 miljoner hektar land är redan täckta av oljepalmsodlingar bara i Asien. Framförallt i Indonesien och Malaysia. Det motsvarar drygt 17 miljoner fotbollsplaner. Konsumtionen av palmolja fortsätter att öka över hela världen och produktionen förväntas fördubblas under de närmaste 10 åren, berättar WWF. Palmoljan skapar debatt. Många miljoner människor håller oljan som sin viktigaste kalorikälla och människor utspridda över hela världen får sin försörjning genom att odla just oljepalm. Samtidigt har enorma områden av världens mest artrika regnskog huggits ner och ersatts av oljepalmsodlingar. Förutom hoten mot ovärderliga ekosystem bidrar omvandlingen från skog till odling till stora utsläpp av växthusgaser. Växthusgaser som bidrar till att temperaturen på jorden stiger. Men vet du, det behöver inte vara så. Vi kan faktiskt ställa krav på att produktionen av oljan sker på ett bra sätt som tar hänsyn till natur och människor. År 2014 införde EU en ny lag. Den säger att producenter måste berätta vilken vegetabilisk olja som livsmedel innehåller genom att skriva det på innehållsförteckningen. Så nu kan både du och jag se om till exempel mat innehåller palmolja och göra ett val. Det finns faktiskt bättre producerad palmolja, så kallad RSPO-certifierad. Hyllad, omdebatterad och kritiserad. Jag tänker att vi får fundera vidare över den framöver. Vad kan vi nu göra med den här informationen? Några av er kanske läser mer om palmolja och bestämmer er för att undvika den. Några frågar företaget som tillverkar era favoritkakor om de säljer produkter med ekologisk palmolja. Några kikar mer på varors innehållsförteckning för att se vad som finns i. Jag tänker att det viktigaste just är att tänka på det. Att vara en medveten konsument och göra aktiva val.